Äntligen, mina damer och herrar, får jag lov att presentera Matti Norlin och Fredrik Haake. Det är ju kända musikkillar i Örnsköldsvik som har gjort 3 kassettband som förhoppningsvis finns ute i offentliga skivhandeln. Dessutom lite diverse små reklam, t-shirts, det är bara att ta kontakt med pojkarna. Och dessutom har pojkarna inte gjort film tidigare. Debutfilmen, den ska jag vara lov att presentera. Den heter Fantasmen Gung. Filmen kan börja. Varsågoda. Befordrad, så jag kunde ta mig råd. De sa, sälj alla möbler, slakta dina får, hyr ut en tv och donera ditt organ. Sälj dina kläder, slakta din kabriolet, hyr ut dina husdjur och donera lite mer. Handla som en kung, att du kommer åt. Handla som en kung, ett frivilligt skåd. Handla som en kung, din glansiga plan. Du blir nog bra om du följer mitt råd. Yeah.
tog ett lån. Köpte ett hus, ett garage och några får. Hade blivit befordrad, så jag kunde ta mig råd. De sa, sälj alla möbler, slakta dina får. Hyr ut en tv och donera din organ. Sälj dina kläder, slakta din kabriolet. Hyr ut alla husdjur och donera lite mer. Panta som en kung, att du kommer åt. Panta som en kung, ett trelitet båt. Panta som en kung, din glansiga form. Du blir nog bra om du följer mitt råd. Panta, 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 panta som en kung, att du kommer åt. Ja, panta som en kung, ett trelitet båt. Panta som en kung, din glansiga form. Du blir nog bra om du följer mitt råd. Men Börje Salmings kalsonger, va? De vill jag nu liksom ha kvar. Inte vet jag.